Hej och välkomna! Jag heter Alissa och jag jobbar på Boost HBG. Och med mig så har jag Amanda Rummare som är producent och manusförfattare. Och för er som inte vet så är Boost HBG ett regionalt resurscenter som stöttar kreatörer att hålla sig relevanta i ett evigt föränderligt medielandskap. Och vi verkar för att tillsammans med vår community skapa en dynamisk och kreativ region som gynnar kreatörer som vågar utforska stora ambitioner. Och detta gör vi dels genom våra stöd som vi delar ut 2 gånger per år. Och vill ni veta mer så kan ni läsa på vår hemsida boosthbg.se. Och ett bra exempel på en kreatör som vågar utforska och har stora ambitioner är Amanda. Och idag så ska vi prata om hennes tv-serie Änglavakt som är en del av projektet Den andra sidan. Och Boost har ju varit med från början och stöttat projektet genom olika insatser genom åren. Så, välkommen Amanda. Tack, superkul att vara här. Ja, kul att ha dig. Ja, fint och underbar presentation. Tack, jag försöker. Men skulle du kunna berätta lite om dig själv och din bakgrund lite kort? Ja, men absolut. Bakgrund, hur långt ska jag gå? Jag träffade en gammal klasskompis häromdagen. Som bara, Amanda, du var en sån här late bloomer. Och jag bara, what the fuck, vad är late bloomer? Nej, men jag var så här, jag har väl alltid varit ganska kreativ liksom. Men också lite, alltså jag hittade liksom inte, när jag växte upp så var jag både kreativ men var också lite svårt att hitta min plats. Så hur kom du in på filmspåret eller kreatörsspåret? Men sen när jag liksom fyllde 20 så liksom kände jag ju ändå att nej, men jag gillar projekt, jag gillar fiktion. Jag hade skrivit ett manus då för att det var kul. Men då började jag plugga radio faktiskt. Så det var inte film utan radio som var det jag satsade på först och tog lite jobb på Sveriges Radio inom sport eller radiosporten. Och när jag jobbade med det så grundade jag liksom mitt och mina kollegors produktionsbolag. Okej, så hur kom du in på just den här berättelsen som vi ska prata om idag? Ja, Änglavakt. Mm. När vi grundade produktionsbolaget jag kommer inte liksom ihåg om det var precis före eller precis under, men att jag började skriva på den här berättelsen Änglavakt som sen senare då blev vår tv-serie som lanserades i år. Och det föll sig ganska, eller egentligen var det att jag som sagt under min tonårstid hade väldigt svårt att hitta mig själv på något sätt. Jag delade väldigt mycket med ångest, väldigt mycket med rädsla för döden, existentiella frågor. Så parallellt som jag har jobbat liksom med fiktionsprojekten så har det här liksom alla mina sådana känslor gått liksom parallellt vid sidan om. Mm. Och för att få utlopp för det så började jag skriva på en historia som liksom berörde mycket de här ämnena och mina tankar kring det. Och sen när vi grundade produktionsbolaget så blev det liksom, då hade jag liksom, eller liksom då började den här berättelsen formas. Och då kände jag att först var mitt fokus med den här berättelsen att bara skicka in den till förlag. För det var liksom ett manus skrivet i bokform. Men sen insåg jag när jag hade skickat till några förlag att det är extremt svårt som debutant. Speciellt när jag var så ung också, 20. Så då började jag liksom fundera också i banorna att kan man göra någonting större av detta? Liksom ta historien på fler plattformar. Och då landade jag och också mina kollegor att nej, men vi testar att göra en trailer på boken, både för förlagen men som man kanske också kan utforska om vi sen kan utveckla till något större visuellt. Ja. Så vad handlar berättelsen om? Det handlar om en ängel som bor i Sverige som heter Gabriel Klint. Som vars liksom uppdrag är att rädda människor som vill ta sina liv. Så han lever på jorden tillsammans med en annan ängel, Hayden, och de ser ut som människor. Men försöker hålla ganska mycket avstånd och bara fokusera på uppdragen att åka runt. Men Gabriels problem är att han har svårt att hålla distansen till människor.
Och det gör att han dras in mer och mer i jordelivet på ett sätt han inte borde. För att kunna hjälpa de här människorna så bra som möjligt så vill man inte lägga sig i för mycket i något annat än uppdragen. Och det gör att han blir väldigt konfliktfylld inuti, och det slutar med att han under ett uppdrag träffar en människa, en tjej som heter Abby, som står på ett tak och precis ska hoppa. Och när de möts så inser han att det här är något helt annat, och under seriens gång visar det sig att hon är hans själsfrände. Och då ställs han inför typ det omöjliga valet att antingen vara med henne, eller som är väldigt förbjudet inom ängelvärlden då, eller vara lojal mot människorna som behöver hans hjälp. Mm. Och för att ge ett lite smak på den så kommer vi visa trailern nu. Vänta! Det var ingen slump att jag var på taket en dag. Det är det jag gör. Får folk att hoppa? För folk att inte vill hoppa. De samlar rådet imorgon. Men han har inte gjort något. Our loyalty must lie with the soul, no matter how much we feel for the human. Är det det du gör? Hjälper folk att må bra? Ja, jag tycker jag lever. Ja, och för er som vill se mer så finns hela att se på SVT Play, eller hur? Ja, exakt. Så det är bara att gå in där så är det 10 avsnitt. Ja. Mm. Ja, så om vi går tillbaka från början så startade det hela som ett bokidé. Men det utvecklades till något mycket större. Ni har ju en stiftelse nu också. Precis. Och det finns ju väldigt många intressanta saker att diskutera där och om din väg. Men just idag så ska vi fokusera på tv-serien och främst lanseringen och distributionen av det. Men för att ge lite bakgrund, skulle du kunna berätta lite om utvecklingen av projektet och finansieringen och hur ni gick tillväga där? Det började ju som sagt med ett bokmanus, och liksom sen fick vi in ett litet stöd. Vi bland annat liksom kom vi ju till er på Boost HBG som kunde liksom hjälpa oss lite till att titta på hur man kunde bygga det större. Och det var faktiskt ganska en liksom ett väldigt skönt stöd att ha i början. Men i alla fall, så då liksom fick vi in ett lite stöd, men vi var helt beroende av typ lokala företag. Jag vet att Bra Flyg, som de heter nu, liksom stöttade med alla flygbiljetter. De lokala ICA-affärerna på Bjäre stöttade med fika. Vi fick ju liksom, när vi spelade in trailern så fick vi med oss ganska många etablerade skådespelare som ställde upp pro bono. Hur gick det till då? Ja, men det var också liksom serien handlar ju om de här liksom ämnena, döden, existentiella frågor, självmord. Det finns liksom en, det har jag inte nämnt heller tidigare, men liksom målet med serien från början var att göra det lättare, speciellt för unga, att börja våga kommunicera kring de här ämnena. Det har liksom genomsyrat projektet sedan start, i och med att jag dealar med det så mycket som liten. Så att när jag tog kontakt med de här, eller när vi skulle spela in trailern, så kände jag direkt att okej, vi behöver några större namn för att det här ändå liksom både till förlagen som vi vill rikta oss till, men också liksom om vi skulle utforska att göra någonting större fiktionsmässigt av det med rörlig bild. Så behövde vi också större namn. Så då kontaktade jag Charlie Gustafsson till exempel, som nu sen slog igenom nationellt med Vår tid är nu, och Johannes Brost och några andra, och förklarade liksom visionen med serien, med boken, och att liksom vi vill nå ut till unga för att nå liksom, en viktig del för att nå unga som dealar med jobbiga känslor och tankar tror jag är att nå dem via deras egna intressen. Och det förklarade jag liksom som vision till de här skådespelarna. Och då blev alla väldigt hooked av den, eller hooked inte av mig, men liksom av att kunna bidra till att försöka hitta något nytt sätt. Var du någon erfaren producent med dig? För jag tänker, du har ingen filmbakgrund. Nej, jag hade ju min radiobakgrund, men inte inom film alls. Men nej, det, och det har jag ju också insett i efterhand,
att det inte alltid är så vanligt, men att, och det har haft både sina för- och nackdelar kan jag säga också, men i detta fallet så var det nog ganska bra, för att jag kunde liksom höra av mig till de här skådespelarna direkt. Och sen så löste vi det med tekniken, vi satte upp ett inspelningsschema. Däremot så var det liksom jag och mina kollegor, det var ju vi som var regissör, producent och projektledare. Så vi kunde ju inte så mycket om rutinerna på en inspelning, och det blev väldigt tydligt när vår ljudtekniker sa, eller liksom vår regissör satte igång inspelningen, och så avbröt vår ljudtekniker det och bara nej, alltså man måste säga kamera, rullar, ljud, alltså, och vi bara okej. Så man fick liksom väldigt mycket learning by doing. Yeah. Hur lång tid tog det? Ja, men jag tror så här, från, alltså, från manus till färdig produkt så tog det nog 8 år liksom. Och det är ju lite hisnande när man tänker på. Men då brukar jag tänka på typ Gravity som vann en Oscar. Att han jobbade nog 6,5. Så då är det i alla fall skönt att tänka. Men det tog sin tid. Och det var liksom, du frågade lite om finansieringen. Och det var ju delvis för det. För vi liksom, finansieringen till trailern gick ganska liksom, eller piloten kan vi ju kalla det, är ganska fort att få ihop liksom allt stöd runt omkring. Och då spelade vi in den. Och sen blev den liksom ganska omtyckt. Den hittade sin publik på något sätt, även som en kort trailerpilot. Och Film i Skåne plockade upp det och tyckte också att ja, men shit vad spännande det här är. Och då, när trailern plockades upp på det sättet, så började vi, liksom, vi tänka att okej, hur kan vi göra något större av detta, inte bara med boken utan även utveckla vidare det visuella. Och då tänkte vi först långfilm, men sen så ganska fort liksom, så började vi tänka att är långfilm det bästa formatet för en ungdomsserie? Mm. Och detta var väldigt tidigt, Portkod hade precis haft premiär typ, men det fanns ju inte så mycket annat. Andra webbserier. Men vi blev väldigt inspirerade av Portkod. Vi kände liksom att ja, men det är liksom webben som unga är på. Det är liksom också korta avsnitt som jag var inne på tidigare som är det. Och då började vi söka finansiering för det. Och då började vi ganska traditionellt att vi gick till SVT och SFI. Det vi gjorde var liksom att vi bestämde att åka upp till en filmmässa. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu, men... Och då var det någon som pekade ut liksom SVTs dramachef för oss. Alltså deras huvuddramachef, Christian Wikander, under den här tiden. Och jag bara, ja, men han ska vi snacka med. Så jag kommer ihåg att han satt liksom åt lunch i restaurangen. Och att satt med några kollegor, och precis när de reste sig så gick jag dit och sjönk ner på stolen mitt emot och bara, tjena Christian. Och så hade jag turen att han drog sin plånbok och tappade ut typ en AIK-biljett. Och jag är superbajare. Så då kunde jag liksom bonda över fotbollen. Och då i alla fall så sa jag till honom att vi har det här projektet, och det är en liksom webb-tv-serie. Och då var han helt inne i det ju med Portkod, som hade precis då haft premiär just på SVT. Och bara gav mig hans kort och sa att ja, men vi tar möte i Stockholm. Och sen blev det en väldigt lång process med SVT. Efter det vi åkte upp dit och hade möte flera gånger. Det gick både upp och ner i mina förhoppningar. Men nu har liksom, det la en grund där. Alltså dels i att våga kontakt, liksom gå rakt på cheferna liksom. Eller de som liksom... bestämmelseorganet i alla fall. Beslutsorganet. Men sen också liksom just vår kontakt med SVT grundades där, även om det sen har varit en väldigt stormig relation med dem, så fick vi till ett väldigt bra en första relation där som sen har faktiskt varit med oss under hela perioden. Och det var liksom bara för att jag vågade gå fram där och köra mitt race. Så det lade i alla fall grunden. Men sen var det som sagt en stormig relation, mycket upp och ner, både med SVT och SFI. Jag tror mycket på grund av att vi var så nya, vi hade inte de här kortfilmerna att visa upp som många andra hade.
Och det gjorde att vi till slut kände oss liksom, efter vi sökte nog finansiering i 2 år och började känna oss väldigt frustrerade till slut. Över att det gick så långsamt. Så då började vi också titta på, okej, finns det något annat sätt vi kan finansiera vår produktion? Och i och med att det ändå handlar om de ämnena det gör, mycket psykisk ohälsa hos unga, så tänkte vi att ja, men vi tittar också på de sociala organisationerna som finns liksom, runt om i Sverige där man kan söka pengar. Så då kontaktade vi bland annat Allmänna arvsfonden, vi kontaktade Region Skåne, vi grundade en stiftelse så att vi både hade en stiftelse som jobbar med att förebygga psykisk ohälsa hos unga parallellt med vårt produktionsbolag. Och då började vi i den stiftelsen också söka medel för serien. Och fick då ganska stora stöd beviljade för produktion. Både Arvsfonden och Region Skåne var våra största finansiärer. Men även då ni från Boost HBG, Film i Skåne. Film i Skåne gick in som samproducent. Detta efter att vi fick in de stora stöden från de sociala organisationerna. Så det betyder ju väldigt mycket att få dem. Vi hade fått några utvecklingsstöd också under åren. Från SFI bland annat, det skulle jag säga. Att, alltså vi fick det också. Men, det, men de stora stöden kom därifrån. Och då liksom hade vi helt plötsligt hela budgeten på ett helt annat håll än vanliga traditionella pengar. Var det ett hinder? Förlåt. Nej, så fortsätt. Nej, jag bara tänker, var det ett hinder sen när du skulle försöka distribution och så här? Att det... 100% ja. Och det var lite, för, alltså det är ett hinder på flera sätt liksom. För att, och det har jag varit lite förvånad över. För att när vi började söka de här alternativa indie-pengarna, om man säger så. Så var alla väldigt positiva, alltså... Allt från Film i Skåne till... Då, Film i Skåne har varit positiva hela tiden, men SFI, SVT... Alltså jag var på väldigt mycket konferenser då kring olika filmkonvent. Och det var väldigt populärt att prata då om alternativ finansiering och hur man kan gå tillväga med det. Och det fanns ett väldigt driv i, liksom, verbalt i att... Ja, men, nya producenter borde söka indiepengar, de borde titta brett, titta stort. Och det här kom liksom från alla stora olika aktörer i Sverige, även andra stora produktionsbolag. Så då fylldes man liksom av ett självförtroende där, att ja, men det kan jag göra, jag kan hitta pengar på annat sätt och så gör vi vår produktion. Att man fick en bekräftelse i det också, att det var okej i branschen. Men sen när vi då stod med vår färdiga serie, så då hade det ju gått några år, för det tar ju ganska lång tid också för en oetablerad producent och ett indieprojekt i fantasy, inom fantasygenren, att liksom produceras. Och då var det en väldig utmaning att ha gått denna vägen. Och det tog mig lite på sängen i och med att jag var så fylld av detta, att folk hade... Nej, men liksom att det fanns en sån anda att alternativ finansiering var något som var okej. Och sen när vi väl stod där med produkten och skulle gå till distributörer, så upptäckte jag att... Alltså det var ingen ovilja från deras sida, men det fanns inga rutiner att ta in såna här projekt. Och det var väldigt frustrerande, för då hade man liksom kämpat väldigt hårt under väldigt lång tid med den här produkten. Och sen stod vi där då färdiga med en tv-serie, med bra skådespelare, med specialeffekter som ändå håller hög nivå. Och så fanns det liksom ingen riktig väg framåt för ett projekt som inte har gått den traditionella vägen. Eller det var svårt i alla fall. Så vad var problematiken med att ni hade fått finansiering från alternativa källor? Det var lite olika problematik, men den största var nog att det var väldigt ovanligt för en distributör att titta på en färdig produktion och inte ha varit med som samproducent. Och det var ju där jag tänkte att nej, men det är ju nog vanligt, för det pratades det om så mycket förr. Men efter många om och men så lyckades ni sälja in den på SVT och få den distribuerad där, eller hur? Ja.
Halleluja, det var jätteskönt. Och som jag sagt så lanserades nu i januari. Mm. Och kring distributionen så hade ni också en nationell lanseringskampanj. Ja. Så kan du berätta lite om det och hur det gick tillväga och vad den omfattade? Ja, men för nu när man pratar om vägen dit så kan det ju också bli att man pratar mycket om utmaningarna. Men att det har varit väldigt, väldigt häftigt att ha kunnat genomföra ett projekt from scratch. Mm. När man var så pass ny man var, när man väl satte igång. Mm. Och att ha kunnat driva igenom ett så pass stort fantasyprojekt med ändå, alltså det har ju varit en liten budget om man tittar på amerikanska produktioner, men ändå en helt okej budget för en svensk ungdomsserie. Mm. Och sen landa då i att SVT köpte in den förra året för lansering i år. Mm. Och att liksom om jag bara ska gå tillbaka också till att jag berättade om han här Christian Wikander då, som jag gick fram till på den här filmkonventet för 8 år sedan. Att det la grunden till att SVT köpte in den förra året. Att vi hade varit så uthålliga och ihärdiga med dem och skapat en sån stabil grund under alla åren. Så det var också väldigt nice att det gav frukt efter att man liksom har jobbat så mycket med det. Men ja, det blev en väldigt spännande kampanj och det är superkul att vi fick till. Och det var mycket på grund av att, alltså, SVT meddelade, tror jag, i augusti att de skulle köpa in den och sen liksom gjorde de det konkret i september. Och då liksom hade vi diskussioner med dem då de också sa att ja, men ni är ju ett liksom litet indieprojekt. Och liksom, vi kommer inte kunna kanske satsa på det som vi gör med våra topp 5% av inhouse-produktioner som är liksom högbudgetprojekt. Mm. Och det är ju inget konstigt egentligen. Liksom. Och de sa liksom att liksom det är bara de här 5-10% som vi liksom pushar i våra kanaler och sen resten. Liksom. Ja, men som liksom riktigt mycket. Mm. Och sen så hamnar de andra på en skala. Liksom. Och då kände ju vi att det fattar jag helt och hållet, men att när vi har jobbat med ett projekt i 8 år så vill man ju kunna nå ut till målgruppen och i alla fall skapa de bästa förutsättningar som man kan. Så när vi efter det mötet så kände vi att nej, men då, nu ska vi sätta oss ner och fokusera på liksom detta och hur kan vi göra. Så då kontaktade vi en PR-byrå i Malmö som heter Garbergs, som vi hade blivit tipsade lite av innan. Också under att vi hade lagt en sån här grund i nätverket under åren. Liksom. Och de tog in projektet pro bono. Både för att de brydde sig om ämnena, de tyckte om serien. Och byggde en så sjukt bra kampanj kring detta tillsammans med oss. För vi hade ju liksom en vision sen innan hur vi skulle möta målgruppen. Och tillsammans med dem så presenterade de ett koncept som kändes jättekul. Och det var liksom allt från att ha ett grilla-event inför premiären där man skulle ha änglar som skulle gå runt på stan i Stockholm med stora ängelvingar. Ganska diskret ängelvingar, de skulle liksom sitta under ytterkläderna men ändå så att de ändå liksom skapade uppmärksamhet. Det var att ha en premiär, liksom livesänd premiär där vi skulle ta in en bra konferensier liksom, som kunde hosta det, som var populär bland målgruppen. Det var att ha billboards uppe. Vi var inne då också, vi ville väldigt gärna ha interaktiva billboards som man kunde ställa sig med och ängelvingar bildades. Liksom. Ja, för det finns sådana billboards med kameror. Yeah. Som gör att liksom, om man ställer sig framför billboarden så kan man liksom på långt håll se liksom en poster med änglavakt. Men kommer man fram så kanske det bildas ängelvingar på en själv. Och sådana tankar gillade vi också väldigt mycket för att interagera med publiken. Och sen så var det allt från också nå ut digitalt via Instagram, hur vi jobbade med det. Och alla dessa delar liksom kändes jättekul att liksom bara lista ut vad det var som skulle nå målgruppen, för det var ju det vi kände liksom var det crucial när man väl släppte serien. Och detta gjorde liksom att Garbergs engagemang gjorde att när vi uppdaterade SVT om det, då blev de liksom taggade
Och bara, men shit, det har kommit in en extern aktör som vill satsa på detta. Då blir det ju konstigt om inte vi gör det själva också. Mm. Och det var väldigt nice att upptäcka. Att man kan också jobba upp ett litet kapital själv. Via då liksom att vi gick till Gabriels och så. Yeah. För att även kunna ändra liksom lite en koloss som SVT. Mm. Till att bli mer fokuserade. Så då liksom gick SVT in och bestämde att tablålägga vår trailer. Så den rullade liksom väldigt mycket under hela lanseringen i ettan på ganska bra tider. Alltså. Så det var skönt. Jag blev jätteförvånad när jag liksom såg typ Uppdrag granskning och så rullade den innan. Jag vet också att de la trailern i samband med Vår tid är nu. I och med att Charlie är med i båda tv-serierna så blev det ganska bra liksom. Ja, de skickade ut en pressrelease till alla tidningar innan SVT och pushade även liksom på SVT Play mycket. Med, liksom att det var en ny dramaserie. Och jag tror nu i efterhand att vi har blivit, alltså under lanseringen var vi nog mest, SVTs mest omskrivna ungdomsserie som de har haft typ. Så att det är det i alla fall beskeden jag har fått från det hållet. Så att det kändes häftigt. Ursäkta. Nej, ingen fara. Men var det bara fokus på marknadsföringen? Bara liksom mata ut där folk skulle komma och titta? Nej, absolut inte. Nu rabblar jag liksom hela den biten. Men allt det här byggdes ju på att vi liksom ville nå ut till målgruppen. Och liksom en stor del av liksom hela produktionen ända sedan vi började för 8 år sedan har varit att för att nå ut till målgruppen så måste vi jobba med målgruppen. Vi måste involvera målgruppen. Så redan från start med manus så var målgruppen med. Vi grundade ganska tidigt en ungdomsgrupp på 50 personer som har varit en expertgrupp under alla åren. Men vi har även haft testgrupper som har varit involverade till och från. Jag tror du hade gett en avkastning i tittarsiffrorna sen? Ja, det tänker jag att det har väldigt mycket. Alltså hela marknadsföringen gick ju ut liksom på att alltså, grilleventet vi hade på stan där unga gick runt. Då var det ju ungdomar som gick runt och visade upp Änglavakt och kunde prata med folk om Änglavakt som var insatta i ämnena liksom. Jag tänker på Instagram, premiären. Det är ju liksom ungdomsplattformar som vi liksom har byggt med dem. Och med de satsningarna så tänker jag att vi hade ju inte haft så bra tittarsiffror som vi har om inte hela den kampanjen hade gjorts. Vår typ skräck lite när vi lanserade var att alltså det är ju extremt svårt att nå ut och liksom skapa buzz. Och med tanke på vad SVT sa liksom, vilket jag förstår dem, att liksom, ni är en liten indie-serie, då hade risken varit att jädra lås vi ut. Och så nås vi av de som känner oss. Just för att vi själva, alltså nu har vi ju skrapat ihop ett litet kapital under åren, men det här var ändå vår första stora serie som skulle lanseras, alltså i vårt produktionsbolag. Så det hade ju liksom varit svårt att nå ut utan en kampanj liksom. Så därför var det så häftigt att kunna se att vi inte bara gjorde produktionen lite mot alla odds med tanke på den independent strukturen vi har haft på det. Men också kunna ge det en ordentlig marknadsföring. Så. Nina, du har gått igenom allt det här. Liksom, hur tycker du att systemet funkar på indieproducenter? Alltså, du har ju varit inne lite på utmaningarna. Så här, men vad skulle du säga den största utmaningen är? Ja, alltså, det är svårt och prata om detta och vara helt neutral liksom, i och med att man har gått igenom hela den här processen. Och jag är genuint så glad att vi fick till vår kampanj, att vi fick till det med ungdomarna, och att vi kunde liksom löpa hela linan ut med vår vision. För det känns liksom som att
Det hade kunnat vara den största utmaningen som indieproducent. Att vi lyckades till och med göra produktionen, men sen nådde den ingen liksom. Sen är det tyvärr dags för oss att avrunda samtalet. Men jag tänker, har du några sista tips som du vill delge efter alla dina erfarenheter? Ja, det har jag absolut. Efter alla dessa årens gång så känns det segt om det går till spill och att kunna välja ut min erfarenhet. Men kanske det viktigaste, att ta inte ett nej. Alltså på riktigt, ta inte ett nej. Vi har fått nej så många gånger av distributörerna. Och så många gånger ringde jag upp dem. Alltså till slut skrev jag ett brev. Var snälla liksom. Och det är inte bara under distributionen, under hela produktionen i alla bitar har man ju behövt hjälp med något. Tack så jättemycket, Amanda. Ja. Och tack för er som tittade. Ja, jätteskönt att vara här.